leie og i esteriska rujtjøsjånvarpenån, langt og sættene samme kvalitet som distrymverspalter. Ja, und gewonnen haben die Färöer, und zwar durch diesen Treffer von Torkil Nielsen in der 61. Minute. Wohl die größte Blamage des österreichischen Fußballs in seiner Geschichte. Eine Niederlage, die wohl nach Konsequenzen schreit. Können Sie sich unter diesen Umständen überhaupt noch eine Zusammenarbeit mit dieser Nationalmannschaft zum Wohle und zum Erfolg des österreichischen Fußballs vorstellen? Das ist im Moment für mich sehr schwer vorstellbar. Aber ich möchte dem persönlichen Gespräch mit Präsident Mauhardt nicht vorgreifen. Das wird am Freitag stattfinden und am Samstag wird eine Entscheidung bekannt gegeben werden. Würden Sie sagen, aus Selbstachtung und vielleicht auch ein wenig Stolz, würden Sie im Augenblick lieber sagen, ich trete zurück und zwar sofort? Das würde ich gern tun. Esterysko spelarne vaknav om morgonen etter opp til Tanbarska veruleikan, at her hadde vært etvolten til en søvelige utrotterskom. Eine Blamage geliefert haben, aber man soll sich jetzt nicht in Selbstmitleid zerfleischen, soll jetzt nicht sagen, weil wir oben in Österreich haben uns wieder mal einen Unfall geleistet, das Leben wird auch so weitergehen, es haben auch andere Nationen ähnliche Dämpfer litten und es ist auch weitergegangen, warum soll das bei uns nicht weitergehen? Olika minneligere kjørtest heimferien kjør føreskospelleren om dagen etter. Longo ombord av flåferdenen, værskala ved champagne. Allan Mørskør og Johannes Jakobsen som faser en smak av champagne. Kjørende stæveren kjør føreskoamatøren brøttes nå kolveltante. At han er der fikk man helt store firmer, som man kanskje ikke har haft ordentlig på seg om at det er. Nå passer det så vel i Grannaland og oppe i Kammersmur. Her bor bare Jan Dam og Karl Reinheim. Och det var det helt största så att här kommer gänget på bojer där vi sparkar ju av ötlen där. Så då är inte man imponerat här. Och kanske sälja Karl Reinheim. Jag vet inte om han spalt upp 60 akkurat då. Men han är som jag parstade upp 60 i hopen. Så det här var det helt stora filmen. Jag skriver autografer och så. Det är sån där när man inte är bra film. Det var livet sen och så kom ganska alla och Kurst och sa ju som att vi är vila skrona. Och det här plöjde jag förfärdliga störst som... Som om man tar bøtt bare ved å prøve vanlig på en æren, men så at nå til jeg, som tog kjære gammel, så var det virkelig størst, og så ikke tar bøtt bare på en æren. Man ble kjent rett til alle sted som man var, og da ble jeg sin til vilt, eller så vidt. Det var det. Og utlandske fjallmøyler kom nå til ferger, at hitta føreskålandslivsspillerne her. Det största någon människa kan uppleva det är att representera sitt land och jag tror att alla landslagsspelare som är spelare för Färöarna följer det så när de tar tröjan på. Så att du går inte ut och spelar för dig själv, du går ut och spelar för ditt land, du är en ambassadör för ditt folk och för dina öar. Med det är jag går in på banan och gör det allra bästa vi kan och så lite mer än det. Fotballspillere på Färöarna tjänar ingenting på fotbollen och ingen köpes fri för att träna. Hvor har du gjort deg lua di, Jens Martin? Jeg har gemt den til å spille mot Danmark, så det blir spennende, men jeg må ha den klar til den tid. Ja. Det er møte mot Danmark alle på Færøyene tenker på nå, og Torkil Nielsen studerer et nye trekk. Var det kongen av Færøyene som slo den danske dronning her? Ja, det var det. Og det skal vi også prøve å gjøre den 10. oktober i København i idrettsparken. Har du blitt en helt på Færøyene nå etter at du skåret mot Østerrike? Det vil jeg ikke si sånn. Pressen har gjort meg etter, men på holdet er det er hele laget som vinner kampen mot Østerrike. At det er meg til skåret, det er måske det helt bare. Jeg har alle tøyene så store ære av å ha en øynestandende håp sammen. Av några människor som jag tycker inte att vi suttar i tjotare framtid i föreskriva idrottssöv så är jag tacksam och heldig för att det finns ju höv att kännas dem. Det är nämligen lika samma sätt av typen. Det är läkare som har varit alla våra bästa sin egen liv. Det är läkare som har varit lejare av sin egen liv. Och jag tycker att det är
så pickar man ett av dem så kan man nästan säga säga ut ur en kamp att vinna. Och det är typer som det är fire out där. Dessvärre vi tar inte vill nå då något att skapa. Skapa hela typen av lagar och hade där spaltet där hem så i pure uppströmmet att alla spalt ja av bästa linjen och alla håller lagar lagar och in i det. Hugborn är nog det här året som i munnen och hoheim i Bergsund är likla året. Så det som vi lagt för dagen, 12 september 2005, är inte minne än framöver. Storsviljen är även i ärare ver. Man kan nästan frästa till att huxa att spelarna har funnits att vita att det gällde liv. Så är det som tar strujas för Föjland, någon stoltleikan och euforien och glädjen och möveleikan och lotäka och fotbollsheimspadlen. Jag tror inte att det är det första landslivet är att komma långt. Vi är mer vid just nu och vi är taktiskt uppåt bättre än vi var hända just nu. Men vi manglar kanske att ta leikaren som brådar på strur. Och det är alltid att man hittar till landslivet i Alfheim så var det fler leikare som brådar på strur och kunde näka och egna i hånd. Och här kan ju man färre alla min köknen. Här är ju läkare. Skar Reina var ju helt näka särligt. Och Torskild var här. Och Jan var här. Abraham. Så man kan blå vid. Hette er topperen. Johan Jakobsen. Vi ska glömma Jens Marsten Eisner som hej näka. Fantastiska regn läkare. Så att vi manglar så typen av det. Och vi skulle absolut i följande till att finna till hur vi får skapta sig läkaren rätt. Tillfånge till att göra sig läkaren ära vi. Alltså jag har ett vilt projekt. Över vi. Sen vidan store och spela hemma Disney Sverige och ja aggressiv och alltså öll oddsen pekar ju skriva vi in. Man gör det av fri vilja visst ni att det är snacka man som idé om man det snacka upp pengar fotboll så att text är det så där för förra man gör det ordentligt. Vi tror ju på att det förbereder till och vi vill det här vad det att bära till, tog bära till. Det var alla vinnare. Och samhällningen innan den här hopen. Jag har alltid att, jag tycker inte att jag kommer negativt att uppleva John Lee ta samhällningen. Och det var sådär trofast i förkrör. Hade nog kontakt med någon annan. Och det kände någon annan ut och in. Hvis man kan säga det så. Och det var alla det var allir nästan som blöver kan man gå och se. Men ändra stjärnor till mot Restoridge till några halsärder som dock inte tycker snäga för att ha gatt. Jag tycker att det är det största som jag kan välja. Men är det en så liten tjej som Estrugan hade så liten viring för kunde vinna. Det är så overligt att man tror det nästan inte. Men det hände och tog jag blöta så särligt. Och då är det öjla trobult att ändå vinna känslorna. Ursländen kanske häva värre. Vi har vunnit omkring och spalt i antmatt och omkring. Och varit öjliga när vi mötte stövren tjejen. Men särskilt alltid den innare känslan. Alltså det att vi kom då. Ger hette ursländen till något helt särskilt. Tack.